Hallå! Nu kör vi! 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 Sjung om studentens lyckliga dag. Låt om oss fröjdas i ungdomens vår. En klappar hjärtat med friska slag. Och den ljusnande framtid är vår. Sjung om studentens lyckliga dag. Låt om oss fröjdas i ungdomens vår. En klappar hjärtat med friska slag. Och den ljusnande framtid är vår. Inga stormar, i vårt sinne säger mot. Hoppet alltid är vår vän. I dess löften tro, där vi knyta förbund i den lugn. Där de härliga lagrarna gro. Där de härliga lagrarna gro. Hurra! Inga stormar, i vårt sinne säger mot. Hoppet alltid är vår vän. Vid dess löften tro, när vi knyta förbund i den lugn. Där de härliga lagrarna gro. Där de härliga lagrarna gro. Hurra! Vintern rasat utan våra fjällar. Drivans blommor smälta ned och dö. Himlen ler i vårens ljusa kvällar. Solen kysser liv i skog och sjö. Snart är sommaren här i purpurvågor. Guldbelagda asor skiftande. Liga ängar ner i dagens lågor. Och i lugnen dansar källor ner. Snart är sommaren här i purpurvågor. Guldbelagda asor skiftande. Liga ängar ner i dagens lågor. Och i lugnen dansar källor ner. Ja, jag kommer hälsinglada vindar. Ut i landet, ut till fåglar ner. Att jag älskar dem till björk och vindar. Sjö och berg jag vill dem åter se. Se dem som i min barndomsstunder. Följa bäckens dans till klarna sjö. Trassens sång i furuskogens lunder. Vattenfågelns lek i fjärd och kö. Se dem som i min barndomsstunder. Följa bäckens dans till klarna sjö. Trassens sång i furuskogens lunder. Vattenfågelns lek i fjärd och kö. Glad valborg, kära publik. För oss i Linköpings studentsångare är valborgsfirandet och vårsångerna en viktig ingrediens. Det här året är inget undantag. Vi vill bjuda er vårsång och glädje och hopp detta år när vi nu närmar oss en tid där vi kan vara ute och njuta av naturen och varandras sällskap, om än på visst avstånd. Sommarmössorna är på.
Studentmössan, sommarmössan som östgöten Gerhard von Ülen hittade på 1845 inför en studentresa. Den traditionen bär vi fortfarande och med stor glädje vill vi nu framföra våra vårsånger till er. Linköpings studentsångare och jag, Kristina Hörnell, direktor musices vid Linköpings universitet, önskar er alla en riktigt glad valborg. God eftermiddag, mina damer och herrar och icke-binära. Eller om jag ska säga på lite mer dagsanpassat och jubilerande vis. Glad valborg, kära Linköpingsbor. Mitt namn är August Goldhan och jag är kårordförande för studentkåren för utbildningsvetenskap och den filosofiska fakulteten, också förkortat STUF. Jag är även kårernas listbärare och då även årets studenttalare. Utöver detta är jag även verkställande ordförande för studentsångarna och att få kombinera dessa engagemang med varandra har än så länge varit en glädje utöver det vanliga. Däremot var det nog både min och allas vår förhoppning att just i år skulle vi kunna möta våren tillsammans på Borggården eller i trädgårdsföreningen. Men räds icke, det är nämligen så att jag har fått ett meddelande från just våren. Från våren har det anlänt ett lyxtelegram. Beklagar, fördröjd, hinner nog inte fram. Vårdagarna har i och för sig hedrat oss med de flertaliga besöken. Men av den sprittande vårkänslan har vi knappast sett röken. Ute ses inga yranden och allt för få styranden. På Borggården hörs ingen vårsång och träden får blomstra stilla för sig själva just denna gång. Det hörs inga hurranden och knappt några surranden. Studenterna har inte dragit fram ens en enda overall och i staden råder det en glädjens förfall. Inga fåglar sjunga nu, till lärkan vi ropat ett strängt tabu. Och alla dessa välmenade restriktioner, ja då är det helt klart svårt att höra vårens glädjetoner. För när hönsskit i trädgårdsföreningen falla, ingen glädjerik vårsång i staden skalla. Få är det dagar som riktigt behåller sin lyster, och för Linköpingsstudenten blir tillvaron både ensam, svår och dyster. Nu hoppas jag att ingen tolkar mig som sur eller vrång när jag nu trugar på om tråk och vårens sedvanliga gång. Jag tror nämligen jag vågar drista mig till att gissa att en Linköpingsvår aldrig förr har varit så eftersökt, åtminstone hos vissa. Och icke må jag minnas en vår mer värdig,
då den för fågel Fenix-liknelser är helt klart färdig. För än är ändå den ljusnande framtid vår, och det är väl alldeles för vär att just denna vår är vår vår, som kommer med förhoppning och drömmar om knoppning, men också med en föraning av liv och normalitet, speciellt om vi kan följa en viss stundande vaccinationsformalitet. Vackra vita vår, denna utomjordisk tramsiga hälsning till, från och om dig räcker alls inte till för att innehysa vårtanken så att vi kan hålla i omtanken och tillsammans visa manken, så att vi alla kan göra våren till just en glädjefest som vi alla vill. Att du med ditt intåg i vår bygd och i sin med en distansbrasa se till att vintern den rasa och undan coronamörkret schasa. Göra denna våren till den mest fantastiska någonsin. Sköna maj, välkommen till vår bygd igen. Och det är min förhoppning att ni alla där hemma och alla i studenthuset och biblioteket ovanför mig förenar er i ett fyrfaldigt leve för våren. Hon leve! Hurra, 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 hurra! Hurra! Jag är mycket hedrad av att stå här idag och blivit ombedd att hålla vårtal i samband med Linköpings studentsångares traditionsenliga valborgsfirande, som normalt sett sker på Borggården vid Linköpings slott, men tyvärr måste vi köra digitalt i år. Jag har naturligtvis många minnen av valborg, och vad jag brukar tänka på mest som har etsat sig fast, det är nog när jag och min fru cyklade ner till Tannefors slussar med barnen för att lyssna på sång, för att lyssna på tal, för att titta på majbrasan och fyrverkerier. Men det som jag faktiskt kommer ihåg mest, det är att det alltid var väldigt kallt och blåsigt och ibland mycket regn. Och det är kanske det som gör valborg så viktigt, att man längtar efter våren, man längtar efter vårens energi, sol och värme.
Vem trodde i fjol vid samma tid att det skulle bli så här år igen, att vi ska fira valborg på distans? Men det är väl just det som gör längtan efter våren extra stark det här året. Längtan att äntligen få komma ut i naturen, längtan att få träffa andra, och därför tror jag att valborg det här året har ett extra stort värde. Jag tror att valborg har något extra stort värde för er studenter. Det är ju så att ni börjar närma er terminsslut. För er börjar ju verksamhetsåret i augusti-september och sen kämpar man på och pluggar, och i juni har man sina sluttentor. Men valborg, förutom att vara ett tillfälle att festa och fira, tror jag också är ett längtan över att nu äntligen är det paus. Och för er som ska komma tillbaks till hösten så är det den här möjligheten att kanske ta ett extra sommarjobb, att bara vila eller ut och resa. Och för er som slutar så börjar ett nytt liv. Nu börjar det att ta sig an vilken utbildning man har gått och börja yrkeslivet. Och det är egentligen det här som jag tror är viktigt, att när man pluggar, ta vara på den tid man är här, umgås med sina studentkamrater och ta ögonblicken att förkovra sig i kunskap, men också att festa ibland. Så jag tror våren är extra viktig för er, inte minst i de här tiderna då mycket av detta har skett på distans med digitala tentor, Zoom-föreläsningar, ingen möjlighet att få vara på campus och träffa sina studiekamrater. Så våren är nog speciellt viktig för er och just valborgsfirandet. Detta är första gången som jag i egenskap av rektor får ha förmånen att stå så här inför alla er nya studenter och unga studenter och en och annan gammal student och själv få ta på min gamla studentmössa som har gulnat lite i färgen och få hälsa våren välkommen. När man blir tillfrågad att hålla ett tal och få ta hand om detta, då uppkommer ju definitivt frågan, vad ska jag säga? Och en sak som jag direkt tänkte på, det var faktiskt ett livsmotto som Nalle Puh hade. För han sa så här: fast det är förfärligt gott att äta honung så finns det ett ögonblick alldeles precis innan man ska äta den som nästan är ännu bättre. Och det tror jag är just den här känslan att våren kommer som valborg liksom handlar om. Att längta in det här ögonblicket då våren kommer och allt slår ut i blom. Låt mig avsluta med en dikt, fast egentligen är det en sång som heter Vårsång eller Glad så som fågeln. Jag är medveten om att det låter som en snapsvisa, men det är faktiskt en hyllning till våren. Och som jag tycker precis gestaltar vad valborg och våren handlar om. Glad så som fågeln i morgonstunden hälsar jag våren i friska naturen. Lärkan mig svara och trasten i lunden, ärlan på åkern och orren i fyrn. Se hur de silvrade bäckarna små hoppa och slå. Vänliga armar kring tuvor och stenar. Se hur det spritter i buskar och grenar. Av liv och av dans i den härliga vårsolens glans. Jag vill önska er alla studenter och medarbetare på Linköpings universitet, men alla östgötar också, en glad fortsättning på våren och njut av valborgen. För nu kommer värmen, energin och den blomstrande tid som kommer. Välbekanta dofter som kommer tillbaka och möjlighet att umgås ute i naturen. Så låt oss tillsammans hälsa våren välkommen. Stormen i böljor må vindarna brusa, flinka må livet som flyg i förtjusa, åren
I samband med valborgsfirandet så brukar jag ha nöjet att både få lyssna till och träffa studentsångarna. Och det är verkligen ett privilegium i min roll som landshövding att få göra det. Och jag uppskattar att studentsångarna gör allt vad de kan både för att sprida sin skönsång och vidmakthålla de fina valborgstraditionerna. Det är någonting jag känner att vi alla verkligen behöver. Denna film ger oss möjlighet att ta del av körsång på absolut högsta nivå. Och det är ju någonting med körsång. Körsång gör någonting med oss. Det väcker känslor, det väcker förhoppningar om ljus och sommar. Och det är verkligen någonting som vi behöver i år. Körsång vid valborg gör något med oss alla. Den bidrar till vårkänslor, till framtidstro och till hopp om ljus och en härlig sommar. Dessa känslor behöver vi nog alla uppleva just nu. Tack till direktor Musicis Kristina Hörnell och Linköpings studentsångare för att ni trots pandemin kunde bidra till att sprida glädje till oss. Jag hoppas verkligen att vi ska få lyssna till hela kören live när vi träffas på Yttre Borggården vid Linköpings slott och firar valborg 2022. Sköna maj, välkommen till vår bygd igen. Sköna maj, välkommen, våra lekars vän. Känslas gula flammar väcktes i din ljusning. Jord och skyarnas fasta, kärlek och förtjusning. Sorgens brud förloren, glädjen lever kåren. Sköna maj, välkommen till vår bygd igen. Sköna maj, välkommen, våra lekars vän. Känslas gula flammar väcktes vid din ljusning. Lundens sköte och Gudans blommas hoppas stiga dig till brödet, glada offergång. Låt ditt blod besakta sälla friska rösen till din ära, till din namn, våra sedelbänkar. Nu Lundens sköte och Guds blommas hoppas stiga dig till möte, glada offergång. Sköna maj, välkommen till vår bygd igen. Sköna maj, välkommen, våra lekars vän. Känslans gula flammar väcktes i din ljusning. Jord och skyar snasta, kärlek och förtjusning. Sorgens brud förloren, glädjen lever kåren. Sköna
finnas i ungdomens vår. En klappar hjärtat med friska slag.